Välkomna till Expressen och till Kulturkriget, där vi nu under våren luftar 20-talets stora idékonflikter i 13 avsnitt, hade vi tänkt. Feminismen, populismen, vänstern, högern, sexualiteten, teatern och hur ska det gå för stackars public service till exempel. Allt det där kommer vi ta upp i vår. Idag handlar det om konservatismen. Men det är också så här att vi kommer att bedriva en viss form av biografisk litteraturforskning här i vår. Expressens egen Viktor Malm har doktorerat på postmodernism och på författaren Stig Larsson. Och nu kommer han i vår att göra någonting som en forskare kanske egentligen inte ska göra. Han kommer söka upp sitt studieobjekt för att få svar på en fråga per avsnitt. Författaren och forskaren i vår lilla följetong. Missa inte den. Men nu ska det handla om konservatismen. En ism som för många känns lika död de senaste decennierna som ordet ludersvän i en ordbok. Men som trumpetas allt ljudligare. Varför har den nu plötsligt blivit radikal? Välkomna säger jag till Stina Oskarsson. Dramatiker, Malcolm Chyune, skribent och medlem i tankesmedjan Oikos förtroenderåd. Och välkommen Johan Nordberg, författare. Tack så mycket. Ja, hörni, alltså, jag släpper pucken direkt här. Så inte ens Moderaterna har väl påstått sig vara konservativa så länge jag kan minnas ungefär förrän nu. Alltså, varför har konservatismen gått en kräftgång om man nu kan säga det? Har ni gjort det? Den har haft en lång period av att vara i dvala därför att det har varit andra politiska konflikter som har stått i centrum. Vi har bråkat om ekonomi i nästan 100 år. Och vem ska äga produktionsmedlen? Hur mycket ska vi reglera ekonomin? Hur mycket ska vi omfördela? Hur ska vi göra med handel? Och det är ju klassiska då höger-vänster-frågor i meningen liberalismen står mot socialismen. Och där har ju konservatismen fått haka på där det har varit bekvämt på något vis. Och ofta då hängt med liberalismen därför att det stora hotet har uppfattats komma från internationellt sett från kommunismen och östblocket och på hemmaplan från socialdemokratins socialiseringsambitioner. Det var det stora hotet mot status quo och det traditionella sättet att organisera vårt samhälle och vår ekonomi. Och då har de försvunnit iväg och när de har funnits så har de ofta tagit upp liberala talepunkter från konservativt håll. Det som har hänt nu, det finns inte där. Det finns inte det potenta hotet och samtidigt uppfattas det nog från konservativt håll som att det finns liberala hot mot vad de står för. Att det är liberalismen som har varit mer omstörtande med globaliseringsambitioner, teknisk innovation och annat. Håller ni andra med? Jag skulle väl säga så här att ja, det ligger mycket i den framställningen, men det är också så att vi har haft en period där någon som Richard Nixon sa att liksom, nu är jag keynesian, så även om man var höger i USA så var man för liksom, någon form av välfärdsstat, allt det där. Och sen så vände vindarna. Och även om du är demokrat liksom, till vänster, då behöver du vara för liksom, avreglerade marknader och allting sådant. Så att, alltså, vi har ju genomgått flera perioder här av någon sorts, när en viss ideologi har en hegemonisk position. Under lång tid så har det varit så att du kan vara en socialdemokratisk liberal eller så kan du vara en moderat liberal eller en liberal som är med i kommunistiska partiet mer eller mindre, om man ska verkligen hårdra det. Och med det menar jag inte det som något skällsord utan liksom hur man förstår samhället och hur man förstår människan. Jag tror att om man ser, jag tror det hänger ihop med själva grunden i folkhemsbygget. När man, alltså det fanns en sån framåtanda, en sån tanke att alltså på något sätt så skapade man ett nytt tideräkning i Sverige då. Från och med nu behöver vi ingen historia. Mm. Nu går allting bara framåt. Vi skulle göra oss av med liksom historien av nöd och armod. Och det skapade en slags, alltså, vi skulle inte längre vara beroende av, alltså värdena om jämlikhet gjorde att vi inte skulle vara beroende av var vi kommer ifrån, av våra familjer, av våra traditioner. Det fanns en sån enorm optimism i den tanken som har varit, alltså skapat den här hegemonin under lång tid. Och där det också har varit väldigt mycket prat om våra rättigheter. Så. Och vilket har gjort att väldigt många konservativa, i mina ögon, värden, om vi pratar moral, om vi pratar skönhet, om vi pratar bildning, alltså grundläggande sådana värden har blivit väldigt, alltså, det är ju ganska besvärliga, ganska jobbiga. Det finns ett motstånd i det som inte riktigt platsar det här. Och det här finns ju fortfarande kvar. Jag menar, ta bara Stockholms stads senaste reklamkampanj för att plugga på komvux. Plugga i pyjamas. Mm. Alltså, det är så här, du ska inte behöva anstränga dig för någonting. Det finns, har funnits en sån tanke som
inte har givit någon plats för konservatismen. Mm. Men det låter ganska som lite grann på liksom det man kallar för relativism också, att det finns inga högre värden i skönhet, i litteratur och konst och sådana saker. Allt i princip... Nej, men för det strider ju mot idén om jämlikhet och om frihet. Okay. Eftersom att börjar vi prata om ett värde som skönhet, då finns det plötsligt gränser. Då finns det något som är objektivt, som står över det här. Så att jag tror att det, ja, men även begåvning, alltså det blir väldigt svårt i, om de högsta värdena är frihet och jämlikhet. Jag tror att de är helt beroende av varandra, men det finns samtidigt motsatsförhållande. Mm. Jag skulle vilja spinna vidare på din poäng, för jag tror att den är verkligen central. Och ett sätt att liksom göra den tydligare tror jag är att när jag pratade tidigare om det här liksom att alla har det här liberala sättet att se på människan, så menar jag mer att om vi tänker oss den här diskussionen om typ nationalism. Det är väldigt dåligt, men människor liksom hamnar i det hela tiden. Så här, vi måste hela tiden vara på våran vakt så att vi inte faller tillbaka till nationalism. Och varför är det dåligt? Jo, för att det är en form av vidskepelse, mer eller mindre. Det är liksom irrationellt hokus pokus som får någon att känna så här, ja men vet du vad, typ land är bra och jag har mer gemensamt med någon sörmlänning än vad jag har med... någon person i Bangladesh, trots att vi vet att det inte finns några stora genetiska skillnader. Och allt som liksom, så att säga, går att förstå som någon form av vidskepelse är någonting som, när jag talar om liksom att alla är liberaler, det här är någonting som man försöker rationalisera bort. Och när du talar om det här med konst och liknande, ja men hur mäter man de sakerna? Hur mäter man skönhet? Och varför egentligen... varför ska man vara en somewhere? Liksom känna någon sorts koppling till hem och bygd. Liksom, vad är poängen med det? Alltså att... Det här tror jag i och för sig inte är skälet till att de flesta är skeptiska till nationalism eller konservatism som politisk kraft. Därför att vi kan alla vara lite vidskepliga till mans och till kvinns. Mm. Det är ingen som reagerar över att jag håller på någon svensk i Vasaloppet eller någonting sånt. Problemet är när det politiseras och utnyttjas politiskt, den typen av gruppindelning, därför att den innebär alltid en exkludering också. Mm. Vi har varit så otroligt försiktiga med nationalism som politisk kraft, därför att vi vet att det så snabbt spårar ur och det alltid riktar sig mot utlandet, mot minoriteter och börja förstöra. Jag får intrycket ibland i debatten att det också pågår någon form av kamp om vad konservatismen lite grann är. Alltså det är någon slags kaka där någon vill rycka ut den sociala aspekten kanske av konservatism med gemensamhet och hembygd. Och en annan är en ekonomisk aspekt och en tredje är nationalistisk. Och de är inte riktigt nödvändigtvis alltihop samma sak. Är det sådana tendenser tycker ni? Men det är väl bra, tänker jag. Det, men det är ju bra med en kamp om idéer. Är det någonting som behöver utmaningar så är det ju idéer. Jag menar, jag tycker att konservatismen blommar upp nu som en radikal politisk kraft. Det är bra. Det kanske får liberalismen att alla som kallar sig liberala att skärpa sina argument. På samma sätt som jag tycker att så fort det har blivit en hegemoni och blivit för mycket av någonting. Så, alltså på något sätt så är det här ett sundhetstecken i en demokrati. Att om vi har trott att vi har rationaliserat bort, att vi kunde rationalisera bort vissa värden från oss som människor. Så helt plötsligt så är det människor som börjar sakna någonting. Och så, tiden kommer ju alltid att vara en växling mellan de här. Oavsett vad man tycker om dem så tror jag att det är... så när folk kritiserar... skräms av er nya tankesmedja så tänker jag, men det är väl fantastiskt. Men alltså, ja... Låt oss göra det till en kamp om idéer, men istället för att ställa människor mot varandra. Mm. Jo, men här, jag vill inflika en sak här, för att man måste ha, det är liksom ett kategorimisstag att säga att så här nationalism är en konservativ kraft. Alltså, nationalismen är dess moderna form. Föds i den franska revolutionen. Det här är inte massor med konservativa människor som säger att vi ska bevara det gamla samhället. Och när vi talar idag om konservatismen så talar vi ju om den som ett radikalt hot. Just för att den kommer så att säga utifrån och utmanar väldigt många av de tidigare så att säga normer som alla kunde komma överens om både till vänster och höger.
Så att problemet här är liksom inte att vi återgår till någon sån här stelnad form, utan problemet är att snarare, om man ska försöka förstå liksom varför konservatismen är het, så behöver man se liksom inte till konservativa tankesmedjor specifikt, utan snarare till bristerna hos den här hegemonin som håller på att utmanas. Hörrni, det här ordet är väldigt intressant. Vi ska gå vidare. Jag kommer snart fråga er om konservatismen och förhållande till klimatfrågan och bildningsfrågan och sådana saker och till de politiska partierna. Så tänk över det om en liten stund. Men nu är det så att vi ska ju först ägna oss åt lite litteraturforskning, biografisk sådan faktiskt. Vi sitter ju här på Kungsholmen i Stockholm. Men det är faktiskt så att bara ett stenkast härifrån, ett par hundra meter sådär, så sitter allt som oftast författaren och dramatikern Stieg Larsson på sin gamla stamkrog. Hyllad för sin litteratur som person kan man nästan säga att han kanske för sitt eget kulturkrig. Expressens Viktor Malm har hittills bara forskat på just hans texter. Men nu ska det bli ändring på det. En fråga till honom per avsnitt. Det är dags för en skåning att gå stegen över bron till Lilla Essingen. För inte länge sedan var jag Stieg Larsson-forskare. Nu, när jag inte längre är det, vet jag att han sitter bara några hundra meter bort från mig, på andra sidan den där Mariebergsbron. Som forskare gick jag aldrig till källan. Jag satt bara och läste böckerna. Men det vill jag göra nu. Jag vill höra om personen bakom böckerna. 13 frågor, 13 svar och historier. Med Stieg Larsson och mig, Viktor Malm. Jag vet att du en gång träffade Salman Rushdie. Det var alltså Venedigfestivalen, det här var 2009 tror jag. Ja. Så ser jag honom komma, man känner ju igen honom på en gång. Så jag ser honom komma emot mig, kanske på 30 meters håll. Och min spontana impuls, det är att hugga tag i hans hals och slänga ner honom i swimmingpoolen. Och dränka honom, strypa honom. Jag gjorde ju inte det va, men han märkte ju på blicken. Så han bara liksom rusade bort och folk märkte det. Det var ju som en, eftersom han har ju en fatfa på sig. Va? Så då blir det liksom, så jag klädde av mig i kalsonger och hoppade i poolen under applåder. Varför gjorde du det? Ja, men jag måste coola ner stämningen. Förstår du? I alla fall. Alltså jag vill ju inte döda honom va, men jag är så upprörd över den här satans versen. Jag känner den så stark, fast jag är katolik va. Så är det lättare för mig att snacka med muslimer. Jag är så hård kristen, förstår du? Och muslimerna tar ju det här med hädelse på allvar. Och det tycker jag att man ska göra. Man ska inte förolämpa någon miljard människor som verkligen tror på någonting. Jävla överklassbeteende. Ja, vad säger hon där, Stina Oskarsson? Du... Han får väl vara lite försiktig själv om man nu inte får provocera folk längre. Jag blir nästan förolämpad själv. Nej, men jag tycker att satansverserna är ibland den bästa litteratur som har skrivits. Men den måste ju förstås som litteratur. Det är ju konst. Det är ju, och om vi inte... Alltså, jag är för... Alltså, jag skulle nog säga att i vissa lägen kan jag kalla mig väldigt konservativ när det gäller bildning och kultur. Men vi måste ju kunna ha en viss självdistans, en viss humor i förhållande till, jag menar, konst eller religion. Allting handlar ju om berättelser som hjälper oss hur vi ska leva våra liv tillsammans på denna jord. Om vi inte... Alltså, för mig blir det ett patetiskt allvar, ärligt talat. Har du någon tanke, Malcolm? Ja. Jag tänker att det finns många mysterium i denna värld och jag har just beskådat ett av dem. Liksom, så jag sitter fortfarande och försöker smälta det. Ja. Johan? Var det konservatism det här vi hörde? Ja, det är ju en form av konservatism naturligtvis. Att man inte får häda, att man inte får provocera på det viset. Därför att etablerade sanningar och auktoriteter ska försvaras i alla läger. Men det säger ju någonting om vårt problem med konservatism. Det finns ju så många olika tankeriktningar som har gjort anspråk på begreppet konservatism och som gör det idag. Ja, för jag menar, å andra sidan skulle jag säga att det här inte är konservatism. För mig är det... För den som värderar bildning och konst, vilket ju också kan betraktas som en del av konservatismen, så är ju det här en ganska främmande hållning. Ja, man önskar ju det. Men, ja. Men det,
egentligen om inte vi börjar... hos alla, men det jag menar att det finns. Det kan både vara en konservativ och en absolut inte konservativ. Men om vi tittar på det är ju egentligen två diametralt olika reaktioner som från början gav upphov till begrepp som konservatism. Mm. Den ena var ju den här prövande, egentligen ett förhållningssätt till förändring som kommer mer från engelska och anglosaxiska tänkare, kommer från Edmund Burke som är hans reaktion mot den franska revolutionen som ju har en öppenhet och en respekt för olikhet, för mångfald, för de olika små plattformarna i samhället som tycker olika saker och provocerar varandra, och vi ska inte börja gå in och rucka i det. Men det andra är ju den kontinentala traditionen som franska och tyska tänkare som ungefär i samma tid och i reaktion mot den franska revolutionen talar för hierarkier. Samhället ska styras uppifrån stenhårt av stat, tradition och kyrka. Och då är det klart att går man och provocerar en trosinriktning, då ska man ju torteras och in i fängelse. Det är ju vad Demestre skulle ha sagt, den typen av reaktionära filosofer. Men jag tänker att hans häftiga reaktion, den är också, det är så intressant för att vi glömmer lätt att både liberalism och konservatism, alltså i grunden så är det så djupt existentiellt hur vi hanterar det som sker omkring oss. Alltså jag tror att vi har en skräck för, men vi vet inte vad som händer när vi dör, rädd för det. Och antingen så hanterar vi det genom att vi vill ha oavbruten förändring. Eller också så vill vi bara krampaktigt. Jag tänkte så precis på mig och min bror och våra föräldrars sommarhus. Där för honom har våra föräldrar huggit ner ett enda träd på gården. Så han blir fullkomligt vansinnig. Alltså det måste vara exakt som när vi flyttade därifrån. Medan jag går nästan och längtar till den dagen de kommer att sälja huset. Så att det inte ens finns som en referenspunkt längre. Och jag tror att vi hanterar samma kärlek till vår barndom och vår skräck för förändring på två helt olika sätt. Och det är något så... Jag tror det är därför också det utlöser så starka känslor. För att jag tycker samtidigt att det är... Stig Larssons reaktion är väldigt djupt mänsklig. Mm. Hörrni, jag tänkte att vi ska titta på konservatismen och de politiska partierna köra igenom det. Här i veckan moderatledaren Ulf Kristersson syntes på en affisch ute i skogen och det blev rabalder. Det stod stärk i gränsen och man tog ner den. Klassiskt konservativt upprop upplever jag ändå, stärk i gränsen och sådana saker. Finns det konservatism som, varför är det många som uppfattar det som att konservatismen ofta sammanfaller med någon form av rasistisk människosyn? Finns den antirasistiska konservatismen? Alltså, jag ställer alltid frågan, typ, vad är antirasism idag? Därför att om jag ska vara helt ärlig, de svenska rasisterna som liksom säger att de är det själva, de har den här attityden ungefär att typ, somalier är jättebra. Så länge som de håller sig i Somalia. Liksom. De får komma hit på besök, men vi behöver inte ta hit med allt för många människor därifrån. Om du åker till Mellanöstern och har den här hudfärgen, då är folk rasistiska på det här sättet att man inte vill dela liksom, buss med en för att liksom, du vet, afrikaner smutsar ner. Det är väldigt olika saker här. Om vi tänker oss en antirasistisk konservatism, menar vi då en konservatism som säger nej, men självklart ska gränserna vara öppna. Självklart är egentligen Sverige bara ett par abstrakta linjer på en karta. Och liksom abstrakta linjer på en karta, det är en sån här vidskepelse som man borde avskaffa. Då tror jag att det är ganska svårt att tänka sig en antirasistisk konservatism. Men i termer av den här liksom spöket som är så himla populärt i Sverige med folk som bara vill hålla på och gå och mäta skallar på folk som ser ut som jag och så vidare. Alltså det där är någonting som folk föreställer sig existerar men som inte gör det överlag. Och jakten på de här frenologerna, på de här galna människorna som vill liksom hålla genpoolen ren, kommer ju ifrån att den stora konflikten idag, om vi tänker oss här, raser mot varandra, rasism mot antirasism, har ju att göra med vad har jag för rätt som svensk medborgare till exempel och kräva typ att svenska politiker agerar i mitt intresse snarare än att de agerar i
världsalltets intresse till exempel. Och tyvärr är det ofta så att om jag säger så här, nej men jag tycker till exempel att den här nationalstatsmodellen är en ganska bra idé, det som liksom upplysningen och så vidare handlade om. Att så här, okej, svenska politiker får gärna försöka rädda världen, men de ska också se till så att svenska medborgare har liksom tak över huvudet. Ja, okej, men då är jag en person som är en hemsk rasist. Men jag är övertygad om att det kan finnas, att det finns en alltså att konservatismen per automatik skulle vara rasistisk, det tror jag inte på. För jag menar, det handlar ju om att man kan se saker från flera sätt. Jag menar, dels så är, om vi pratar om värden som etik och moral, så är de ju högt stående inom konservatismen, och en rasist har med mig ganska, kanske inte tänker så mycket på etik och moral, rasismen som sådan. Och sen, men ta bara ett sånt fenomen, det var väl faktiskt Burke som sa att man måste förändra för att kunna bevara. Mm. Och det är väl det, alltså om konservatismen ska kunna vara en konstruktiv kraft, så måste man se vad, alltså vilka värden ska bevaras, men kanske förändra metoder, former för det. Ett exempel som, det behöver inte vara en konservativ hållning att vilja förbjuda slöjor till exempel. Du kan också säga att värdet handlar om att värna religion, gemenskaper. Alltså ska vi tillåta fler religioner, fler gemenskaper, för att vi ser det som värdet. Eller ta, värna familjen. Det behöver kanske inte innebära att en familj behöver se ut exakt likadant idag som den gjorde för 100 år sedan, men jag kan fortfarande vilja se att det är värnet om familjen som är det viktiga. Så att det beror ju på hur många led av tänkande man adderar till konservatism, eller om man tar den här instinktiva reaktionen att bara bort med allt som är nytt. Johan Norberg, jag frågar dig. Sverigedemokraterna försöker ju nu lansera sig själv som konservativa, är många som upplever, medan andra menar att de företräder snarare en radikal nationalism och har ingenting med konservatism att göra. Mm. Vilken är din bedömning? Min bedömning är att det är ett högerkollektivistiskt parti med rötter i nynazism som nu försöker att modernisera sig genom att göra anspråk på en konservativ tradition som de ju inte har haft någonting gemensamt med tidigare. Och om det är ett allvarligt förändringsarbete, det återstår väl att se, eller om det bara är ett sätt att försöka göra anspråk på en etikett som är lite mer rumsren, det återstår att se. Men hittills, om man lyssnar på vad de säger, så har ju de otroligt radikala ambitioner. De vill ha en konservativ revolution i Sverige på många sätt. Solidariserar sig mycket med vad som händer i Ungern och Polen exempelvis. Där det ju är staten som ska gå in och kontrollera och centralisera samhället på ett sätt som i alla fall inte har någonting gemensamt med den här anglosaxiska konservativa traditionen. Malcolm, du... Jag är inte något större fan av anglos överlag, men jag kan säga så här att ett av... Du tar upp någonting väldigt relevant här, och jag tror att den här idén om att det finns så att säga en motsättning mellan att vara konservativ och typ radikal idag. Folk vill ju argumentera det, men det är inte riktigt så det ser ut. Konservatism i den här liksom hemska nya offensiven som sker sträcker sig från mig som är någon form av marxist, liksom, du vet, löser Marx, allt det där, till Mattias Karlsson som inte behöver någon introduktion, till din gamla kamrat Henrik Jönsson, som är libertarian. Så att alltså, det gemensamma här mellan oss är inte så mycket att typ, vi läser samma böcker, utan snarare det här att konservativa, vad det betyder just nu, är inte att man vill bevara, jag vet inte vad, den skattereformen som genomfördes på 80-talet. Utan att vara konservativ idag är att säga, mer eller mindre så här, att de här mänskliga värdena som är typ, ja, vet du vad, det finns anywheres. Folk som känner att det finns ett värde i sig att inte bli liksom utkastad här på någon, liksom, som Emmanuel Macron sa, att i Frankrike det ska vara ett stort startup-företag. Alla ska vara entreprenörer. Liksom. Du, innovera eller dö. Det finns massor med människor som känner att det här funkar inte. Och det är väldigt, om jag ska vara helt ärlig, det är väldigt otydligt om människan är byggd för den sortens, ja,
du anklagar SD för att vara hemska kollektivister. Men jag är väldigt tveksam till att det här individualistiska samhället som nu ska vara det här idealet är särskilt fungerande faktiskt. Vi är väl komplexa varelser, vi är både individualistiska och kollektivistiska. Vi behöver tyvärr, jag är hemskt ledsen Johan, vi behöver tyvärr avrunda. Men jag måste fråga en liten extra fråga kanske till Bevan. Vi måste fråga om klimatet och konservatismen. Vad har den att bidra med i sitt perspektiv om hembygd och generationer tror ni? Ja, men jag tror att det verkligen finns ett behov och ett utrymme för en konservativ miljöpolitik. För att idag är den frågan helt utelämnad åt en slags, dels åt en marknad och en livsstilsmoralism. En sån politik som är alltså erkänt ganska dålig metod att skapa förändring. Medans i hela klimatfrågans grundproblematik ligger ju vår relation till jorden. Och det är alltså att se på jorden som någonting vi har fått att förvalta från tidigare till kommande generationer. Alltså det om något är väl en konservativ tanke. Så att här kan jag verkligen se fram emot en idémässig utmaning. Nej, men jag håller med. Alltså, om man ska dra en viktig lärdom från konservatismen är att man ska se upp med att leka med komplexa system som har visat sig fungera under lång tid. Det paradoxala är ju bara att många av de partier som gör anspråk på att vara konservativa antingen förnekar att det pågår någon klimatförändring överhuvudtaget eller emot alla de aktioner som skulle kunna göra något åt det. Och det säger ju någonting om att en del av arbetet nog är etikettsarbete snarare än en förändrad positionering idémässigt. Jag tror så här att just nu så finns det en mem om att konservativa människor, de tycker inte att klimatet existerar. Och det finns en gnutta sanning i det som det finns i alla memes. Men problemet här är att den miljöpolitik som existerar idag, det är inte något neutralt typ jag bryr mig om planeten, utan det är ju en miljöpolitik som har riktiga intressenter, som har lösningar som ofta innebär att, vet du vad, sätt de här teknokraterna, ge dem mer statsbidrag och låt dem hålla på och raljera mot de här dumma människorna på landsbygden som inte fattar att det är samhälleligt rationellt att subventionera elcyklar medan man höjer bensinpriset. Och det här är liksom ren och skär godhet. Och så här, att folk klagar på det. Visst, det kan vara så att alltså, alla på landsbygden är dumma idioter. Eller men vem är det som påstår att alla på landsbygden är dumma idioter? Det är sån där karikatyr. Men det, grunden i det tror jag är att väldigt många av de förslagen som ligger på bland annat miljöområdet faktiskt, men ta Oatlys senaste reklamkampanj, den här spola mjölken. Minska dina koldioxidutsläpp med 70%. Det låter som att jag kan rädda planeten om jag byter till havremjölk. Och det som blir ju ett hån mot svenska bönder, skulle jag säga. Och det tycker jag, det finns väldigt mycket av de förslag som ligger idag som på något sätt, kanske inte medvetet, men ställer människor mot varandra. Som ställer grupper mot varandra. Som skapar det här som du pratar om, Malcolm. Ja. Den känslan. Så jag tror absolut inte att människor på landsbygden är dumma i huvudet. Man är människor, man är snarare väldigt kloka. Johan, du får sista ordet. Det är klart att det finns mycket kontraproduktiv miljöpolitik som helst, men att subventionera kolkraft som så många konservativa partier vill, det är ju inte ett sätt att vare sig rädda miljön eller landsbygden. Det håller jag med om. Men du, Johan, en dag så ska jag introducera dig till en underbar värld som heter Twitter. Där kommer du att behöva ungefär 90 sekunder för att hitta folk i typ Labour till exempel, som säger, citat, alla människor på landsbygden är dumma i huvudet. Vet du vad, jag är alldeles för konservativ för att tillbringa tid på Twitter och sådana där. Men de finns, de existerar. Det slutar faktiskt med en presumtiv Twitter-fejd. Vi kanske kan fortsätta följa er diskussioner just på Twitter. Här. Fast jag är också då för konservativ för Twitter. Där är jag konservativ i alla fall. Tack så mycket för att ni kom hit. Johan Noar, Malcolm Chione och Stina Oskarsson. Och tack för att ni tittade och följde med oss här i Kulturkriget. Se oss igen nästa vecka, då ska vi gå på teater eller kanske inte. Varför går folk inte på teater lika hög utsträckning? Se oss då i Kulturkriget om en vecka. Hej då!